Då säger jag hej och välkommen till en ny vlogg här. Idag har vi söndag och det är ett strålande fantastiskt väder. Vi har 28 grader varmt och ja, sommar verkligen kan man ju säga. Jag befinner mig som ni ser ute i trädgården och ska ju nu ta tag i någonting här. Jo, vi ska knyta lite band här inne i växthuset. Vi behöver knyta upp gurkor och tomater. De måste ju ha liksom något att klättra på. Så det är bara att ta tag i det. Jag tänker att vi i den här videon kanske tar tag i några olika saker och får dem gjorda. Jag pratade om det för någon vlogg sen att det är bara att göra. Just do it. Det är så man får saker att hända. Man kan inte liksom vänta och tänka att jag gör det sen. Så att nu gör vi detta. Okej, det är lite varmare i växthuset än 28 grader skulle jag tro, men det är lite svettigt. Men det där var gjort då, för 5 minuter ungefär, och nu vattnar vi. Vi har jättefint väder ute och det är verkligen så här. Så det är skönt att vara inne en liten stund. Och jag tänker att jag går runt liksom i den här klänningen. Den är liksom den svalaste jag har som bara är här på sig. Men jag tänker att jag ska göra ordning en kvällsfikekaka. Jordgubbar. Det ska vara en... vad heter den nu då ska vi se. En jordgubbskräddkaka med vit choklad och jordgubbsgrädde. Lät inte somrigt om något. Så jag ska ta och göra ordning den, för jag vet inte om den... Det tog en stund att göra, men den ska kallna och sådär. Så att jag ska... Jag ska... tänkte jag skulle testa att göra den. Aldrig gjort den förut. Hittade den på någon sån här matvlogg. Hannas bageri. Man blir lite förstörd av att jobba med såna här saker, så man, när jag började följa massa såna här bakkonton, inredningskonto, det är liksom det som får mig att börja följa uppenbarligen just nu, för det är det som liksom cirkulerar. Ja, så hoppas det blir gott. Campus är ute och håller på att fixa det växthuset. Jag känner att jag går inte ens in där, för så jag vill inte liksom sätta sig här. Och det är 28 grader här idag och vi är liksom inte van det här. Så jag kör lite inne en stund för att överleva helt enkelt.
Det stod att man skulle använda en mixer. Och nu är det så att vår mixer, den är i husvagnen. Vi använder den mer där inne, så då har den fått flytta dit. Men den här funkar ju skitbra också. Så jag hade ner jordgubbarna i den här och mixern till en slät smet. Så nu är kakan i ugnen och den ska dra 20 minuter. Så då ska jag se om vi ska göra någonting ute eller hur vi ligger till. Jag tror att det är alldeles för varmt egentligen för att gå ut. Men vi ska kolla av läget. Så att den får hålla på och vattna nu i alla fall. Det här är vi oense om, typ varje år. När på dygnet ska man vattna växter och sånt? Och spelar det någon roll? Hampus är team, det spelar ingen roll. Vi vattnar när vi känner för det. Jag är team, man vattnar på kvällen för att inte bränna blommorna. Vad tycker ni? Vattnar man på dagen? För det spelar ingen roll. Eller vattnar man på kvällen för att man är rädd för att det ska bränna? Jag vet inte. Jag vet inte vem som har rätt. Jag vet bara att vi är väldigt oense om när man ska göra det, eller väldigt oense, men vi tycker olika helt enkelt om det. Jag vet inte, jag är van att, eller uppväxt så att man vattnar på kvällen. Av vilken anledning vet jag inte. Jag tror att det är för att man inte vill att vatten ska ligga på och bränna på bladen. Det är vad jag tror, men medan Hampus hävdar att nej, det har ingen betydelse. Polen behöver fyllas och den behöver dammsugas, såg jag. Det blir så himla mycket skit på botten. Vi glömde dra över här till vattning på gång. Glömde dra över polskyddet typ en natt nu. Och då är det redan skit på botten. Men jag tror att det är mycket pollen också. Och att det blir lite vatten. Jag vet när barnen hoppar och leker, och så hade Alexander massa kompisar hemma. Så gör de bomben i det här, då försvinner en del vatten, så att säga. Var det rätt? Ja, det tror jag. Det här är en quattro stagione. Du har något annat skit, jag vet inte vad, men det här är min i alla fall. Nu är det läge för mat. Hungrig. Ja, vi har verkligen varit på i helgen, så vi var värd att få pizza nu. Verkligen, det måste jag ju säga. Ja. Barnen är hemma, men de hade ätit hos min mamma. Så att, Så de badar där och så är någon där inne, så att det, jag tror inte det. Och då blir de hungrig så... Så är det pannkakor på gång också. Ja, stekt faktiskt några innan för att gradera upp lite.
här är resultatet av den vita kladdkakan med jordgubbs sås av något slag. Och här är grädden som vi ska ha på. Så, provsmak. Mm. Går du att äta? Nej. Nej, du kommer bara äta i alla fall. Ja. Mm. Måste ju. Ja, jag har ju tvingat dig egentligen. Ja. Egentligen ville varken äta eller tyckte den var god. Nej, exakt så. Nej, men den här var ju alltså, ett fräscht sommaralternativ på en kladdkaka, kan man säga. Mm. Jordgubbar gör det ju väldigt somrigt. Så jordgubbar är ju sommar liksom. Det är ju det. Mm. Nej, men så den här är helt fantastisk god. Fantastiskt god. Mm. Ja. Värt att göra. Vi har onsdag dag och det gick någon dag här emellan. Vi har som inte haft så mycket, eller inte gjort så mycket ska det heta det. Idag efterlyste jag på Facebook rabarber. Vi hade två stycken som hörde av sig och sa att kom och hämta det ni vill. Så att vi var då stulade rabarber med tillåtelse idag. Hur mycket som helst. Kolla den här. Alltså. Lilla grejen. Så att nu ska vi klara oss ett tag. Nu ska vi bara, jag håller på att ta bort alla blad som har hjälpt mig med det. Och sen ska vi rensa dem. Skär upp med små bitar och frysa in dem. Det är perfekt att ta fram till vintern när man känner att våren och sommaren är lite långt borta. Då kan man ta fram och göra en rabarberpaj. Så känns det genast som lite mer somrigt. Vi fick även lite planter när vi var utav hon vi fick rabarber av sist. Hur går det? Ja. Så han håller på och sätter. Men, ja, ni får hänga med ner i växthuset, jag kommer inte ihåg vad det var för någonting. Jag bad han komma ihåg, nu ska se om han gör det. Ja, gurkplanter, 4 stycken extra som vi fick då. De har jag satt in i växthuset och så är det vattnat här. Men sen har vi ju då det här som är lite mer spännande. Här har vi nu blomkål, spetskål och... Ja, en annan kål. någon kan säkert tala om vad det här är. Nu ska vi se, om inte annat får vi kontakta dem som vi fick dem av. Men min lilla fundering är ju vart ska jag göra av dem här då? Alltså, här ska det ju vara en odlingsbänk. Är det en odlingsbänk här? Nej, det är det inte. Vi ska hit med ett golv. Är golvet här? Nej, det är det inte. Och då är funderingen... Oj, nu flyger det grejer. Linda kastar såna här på mig. De här knölarna som är först med när vi hämtar rabarber. De ska vi också gräva ner nu för att se rätt vad det är. Så är det någonting som tar sig och då vipsar man en rabarbertuva till. Men funderingen är ju på vart gör jag av de här sakerna nu? Kommer vi få till det här? Ja, kanske i helgen tror jag att det finns chans. Då är vi ledig. Erik och Linda är ledig fredag, lördag, söndag. Och jag är ledig lördag, söndag. Då finns det lite tid. Men, ja, hörrni. Ska vi göra så här kanske då? Att planen är ju att det ska vara golv här va? Och odling där. Om jag gräver ner det här där borta så får jag flytta upp det i odlingsbänken bara om den blir av nu då till helgen. Mm.
Så där då. Sen ser det vattnas såklart. Och de här funderar jag på om jag ska bara peta ner jorden i växthuset och se om de tar sig där då. Och skulle de ta sig, då kan jag flytta ut dem sen. Tar de sig inte, nej, då gör de ju inte det då. Till den här rabarbern som de håller på med här nu då, så behöver vi en smuldeg. För vi måste ju givetvis äta rabarberpaj idag när vi ändå har rabarber. Då ska vi se om vi kan få några rabarber i den här då. Det fick vi. Mitt i det här nu då, så skulle jag vilja göra ett litet reklaminlägg för Twist Shake. Vi håller på med vänen uppe i allt det här andra planteringen och allt vi nu håller på med. Och det är dags att börja packa, vi ska ju snart åka. Och för vår del så var det ganska självklart, vi kommer packa med oss ganska mycket av Twist Shakes grejer. Vi använder ju dem till vardags varje dag och varför inte fortsätta liksom ett vinnande koncept. Det vi ska packa med oss, det är de här. Djupa tallrikarna, men vi tar även med oss lock till dem för att lätt kunna sätta på ett lock, gör en pastasallad, sätt på locket, ta med den i bilen så slipper ni stanna när barnen blir akut hungriga eller stoppa ner väskan, ta med dem till stranden och bara öppna. De ska vi ta med oss, inklusive lock. Vi kommer ju även behöva vanliga tallrikar, så vi tar med oss dem också. Även dem, inklusive lock. Det finns ju olika. Det som är så bra är ju att, nu ska vi se, ska ha samma färg på locket. Att sätter man på locket där, ska vi ta en sån här. Då passar de här på varandra. Utan att de lossnar. Så varför inte göra, säg att du har pannkakor här, så kan du ha syltegrädde i den här till exempel. Och så har du liksom ett kit till varje barn. Och bara ta fram när ni väl är på plats. Glöm inte locket på den översta bara. De tallrikarna ska med, inklusive lock. Bestick behöver man såklart. Gaffel. Det här är gaffel. Kniv. Och sked.
superbra. Alltså de här använder både Ture, Birk, Nils och Signe fortfarande oftast när de äter mat. Även fast Nils och Signe som går i skolan så är de väldigt bra. Och speciellt kniven, det ser att den är vänd åt fel håll om man säger. Vilket gör att det är mycket lättare för ett litet barn att hålla i. Istället för när den här är åt andra hållet så ger den här en bättre grepp. Det sticks, de här. Vi tar de här. Muggar. Jättesmidiga att hålla i. Bra grepp. Väger nästan ingenting, vilket är bra när du ska ha den i husbilen. Vänen, vad det nu var. De ska med. Sen de här är supersmidiga. Vi gör ju väldigt sällan liksom puré-klämmis på det sättet till barnen nu när de är så stora. Men så här på sommaren när det är varmt ute och de kanske egentligen inte är skitsugna på någonting. Så, varför inte bara ur i lite vanlig fil. Och vill man så kan man ju ge lite sylt. Och så bara trycker man till, så blandas det. Och så har de fått i sig någonting i alla fall, även om det nu är varmt ute eller sådär. Så de här ska med. För er som har mindre barn, så skruvar man av korken. Så finns det såna här små skedar som man skruvar på. Perfekt att använda om man vill mata. Så trycker man bara ut igen. Det är ett litet hål här, så trycker man ut det man har i den och matar med. Men, våra barn är lite stora så de använder inte den här, utan de dricker den här, precis som allt. Korken. Kom ihåg att jag får den här disken. För de här är ju diskningsbara. Vill du hänga med? Ja, jag tänkte, får jag avbryta lite grann i reklam i avbrytbrottet? Ja, det beror på vad du ska prata om. Ja, om du är shake. Ja, men det är helt okej. Ja, nej, men vet ni, ni ska få hänga med och se en sak. Du har inte visat den här muggen. Jag inte visat den. Nej, men den här är helt fantastisk. Våra barn dricker saft i de här och så nu. Och det är jättebra när det är varmt och sommar. Och de kan ju springa runt med de här vart som helst. Och man tänker ju, alltså jag tänker ju. Får jag lägga mig in det också? Okay. Jag tänker att det här är en bebismugg. Ja, det här använder man när man är ett år och ska försöka lära sig dricka, ja. Men nej. Nej, den här är asbra för alla. För, alltså den ni ska få se, häng med här. Alltså kolla här. Ture, nu man ser här, det är typiskt sommarbarn. Han har cykelhjälm, han är redo, han har varit ute och han har också druckit saft. Jag bad dig. Vad har du gjort? Vad dricker du saft eller? Ja, går det bra med den? Jag bad uppe på. Ja, på lekplatsen. Tingvalla. Mm-hmm. Ja, vad bra. Men du, den där saftmuggen ser lite ut som den är upp och ner. Funkar den att dricka ur den? Va? Ja, ta upp den får jag se. Det smakar inte. Kan du dricka ur den? Får jag se. Var det dricka bara sådär? Jaha, testa då. Kom det? Nej, wow. Men, inget där. Men de där glada, de där muggarna, de är jättesmart. Ja. Om man välter den, då kommer ingen vatten. Nej, exakt! Va? Alltså, ni fattar ju. Hur bra är inte det där systemet? Hur bra som helst. Hur bra som helst. Klicka hem de här. Använd rabattkoden 25 polyfamiljen. Mm, så är det 25%. Extra rabatt alltså. Precis. Utöver de 50. Det är läge nu. Alla sommarfrilor ni behöver. De har ett väldigt stort sortiment. Så kolla in deras grejer. Vi använder dem varje dag. Vi har ju filtar och gosedjur. Och vi har allt möjligt som faktiskt är sånt. Verkligen. Det är så. Vi skulle, ja, men de har det varje dag. Ja, jag vill ha det. Det är bra. Så är det. Men klicka in det. Och så de där kan jag ha i bilen också. Ja, de är för att slippa ha dricka över hela. Mm, de är det. Ni såg ju soffan, den är helt torr fast den låg upp och ner. Det är fantastiskt. Nu, var du klar med det här? Jag var klar. Och så går vi tillbaka till videon. Då var det bara att avnjuta den här rabarberpajen och runda av den här dagen, tror jag.
Klockan är 8:30 och man känner sig ganska mör nu. Så att tack för idag. Ses imorgon. Då var hela familjen hemma och vi är ute och försöker fixa lite igen. Vi puttade i Moas bil där. När vi skulle in i garage på förra helgen. Och nu står den still där och eftersom den inte används så har batteriet är värdelöst. Jag måste köpa ett nytt batteri till den där för det dör liksom mellan varje gång. Så nu ska jag försöka hjälpstarta den så vi kan köra tillbaka bilen fast inte mitt framför dörren. Det är ju en smart grej. Så att man kommer in. Moa tur är klipp i gräs. Hampus vattnar växthus och potatis. Klockan 7:30 ikväll, klockan är typ strax innan 7 nu. Så om en stund så ska vi koppla på släpvagnen för att åka och hämta sand till sandlådan. Vi skulle få hjälp att lasta sanden på släpkärran med en traktor 7:30. Så att, det ska vi göra. Så det blir bra, då får barnen sand. Sen om det inte var exakt... Det blåser mycket. Det kanske inte är exakt rätt sand. Men vi var kände på den och bara, nej men det här blir skitbra, verkligen. Skitbra. Bättre att ha sand än ingen sand alls. Är det höger vänster man kör eller? Thank you.
helt omöjligt att prata där ute. Det blåser storm typ och mår sig gräsklipparen. Men ja, vi ska i alla fall hämta sand om en liten stund. Så att det tror jag barnen kommer tycka är bra. Vi har haft en tom i flera år. Det är liksom läge att göra med en sandlåda nu innan de inte tycker det är kul längre. Överraskning. Vad tror du för överraskning då? Godis. Godis? Är det lördag idag? Ja. Nej. Vad tror du är det för överraskning? Fredag. Att det är fredag? Nej, det är ju torsdag då. Största överraskningen är att ni är vakna. Klockan är 12 minuter över 7. Och de brukar ju sova klockan 7. Men så gör det ett undantag. Så ni får det med någonstans. Kom. Vi går ut. Paket. Jag vet inte. Jag vet att vi ska öppna paket. Jag vet ingenting. Hej till Mose. Jag sitter lite på vattenpölen nu. Vi ska vara ute. Mamma säger ute. Ja, du får en överraskning inne. Nej, vi ska, nej. Nej. Ja, du har fått, ja. Kan du följa med och kolla vad det här röpten är? Ja. I bilen. Varför går du dit? Pappa inne. Pappa får backa bak bilen. Filmar du den? Ja. Jag vill ha grejer i min mat. Live, vad ska du ha med? Ja, Signe. Signe då? Ja, jag springer hem till Signe då. Jag hämtar Signe. Du hämtar själv. Du kan ha. Mm. Hämtar du Signe? Ture kan gå upp. Ja, Moa sätter fast Ture. Varför är det så blöt? Det är bäck! Det är bäck! Du kan sätta bänta där! Men chilla! Är det inga blommor i sandlådan, Ture? Nej. Varför det då? Det ska vara sand. Jag tror vi börjar få sand dit. Eller betong kan du duga. Erik kan fixa betong. Ja. Du kan tala. Vad ska ni ha i sandlådan då? Sand. Aha, vad ska ni göra då? Här är klart. Mm. Det är mycket tomt. Man kan använda vatten. Geggamoja gör man då. Jag kan få hår, vara hår. Man kan göra klättkaka i vatten. Ja. Rätt gott. Det är modernt, det gjorde inte vi, gjorde kladdkakor. Vet du vad vi har gjort? Ja, då? Precis. Alltså kladdkakor. Kladdkaka är ju moderna grejer. Det är sandlådan då, eller? Nej, verkligen inte. Men det har jag nog aldrig gjort. Stanna här. Gå inte så nära. Kom Ture. Stanna.
Vad fick ni för någonting? Sand. Äntligen, va? Vi behöver inte en sandlåda. Ja, precis. Jag letar i flera dagar. I flera år har vi letat sand. Nej, men nu är det sand i sandlådan, bra va? Ja. Vi måste vara hål nu. Och men jag tror att ni får lasta av det imorgon, va? Nej. Nu måste ni gå in. Nej, det gör det imorgon. Kalle, här kan ni fixa imorgon. Nej, vi får fixa det här imorgon. Nu ska vi gå in och sova. Det här blir perfekt imorgon. Ja, inte perfekt. Nej, vart lite snett, va? Det gör inget. Det här var varit inte bra. Hur, vad hade du back? Vad hade du backningskunskap egentligen? Hampus, ja. Gå backa nu. Gå backa nu. Nej, ni kan lösa det här imorgon. God morgon, morgon. Nej, det är midsommar. Det är midsommar idag, ja. Och vi ska fixa vår sandlåda. Ja, vi hämtade hämtade sand igår. Ja. Erika säger när jag bor på. Han är moppar. Jag längtar. Och traktorn hjälpte oss. Ja, var en traktor som hjälpte oss, Ture. Ja, vi såg en traktor igår. Var det inga strumpor? Vi behöver inte ha några strumpor. Vi kommer in för skavsår. Ja, han går och hämtar där borta. Vi hittar lite grejer vi kan ha i sandlådan. Birk, han orkar inte hämta strumpor. Hämta strumpor då. Ska vi se vad Nils gör det då. Var snäll, Nils. Så ska vi ut och tumma och jobba. Tumma all sand i släpet. Ja, vi ska jobba. Alltså bygga då. Ja, det var mycket sand. Ja, vi fick jättemycket sand. Det kommer bli jättefullt. Ja, så vi hjälps åt allihopa. Mm. Eller hur? Då kommer det vara så här fullt. Och sen när det är fullt sandlådan med sand. Mm. Då ska vi kanske kolla husvagnen finns lite... grejer till sandlådan. Ja, vi tog ju med lite grejer. Ja, vi kanske kan rensa ut den. Och sen har vi lekstugan också. Ja, Erik, nu ska vi sålde några grejer. Sålde vi några grejer? Det finns inte mycket förbän. Jag får inte den här då. Men vi... Kan du göra recepten? Ja, jag ska göra recepten. Och vi är redo. Och Moses är redo också för att gå ut. Jajamän, Moses ska också få ut. Han vill också gå ut. Ja, han ska ut och hjälpa oss. Och... han får springa av oss. Ja, vad är det Nils? Vad är det uppe? Får vi bara gå ut? Nej, vi är där ute. Vi ska ha ett koppel på Moses. Vart är han? Koppen. Där! Det är ju så koppen. Ett jättelångt att springa av. Ja, den där. Sina, du två par. Ja. Det här är mina gamla. De funkar lite, men det är mina större. Den här gick sönder, kolla. Ja, du kan det. Oj, sönder. Ska ni gå ut så länge så kommer jag. Ja. Vi går ut. Här står de och väntar. Ska jag öppna? Ja. Ja, jag vet. Ja, vi ska egentligen ska man ha matta och grejer, men vi häller ut allting.
fick springa in och hämta ett nytt batteri. Men de här jobbar ju på. Ja. Man gillar det här, vet du. Går det bra, grabbar och tjejer? Går det bra? Ja. Nu kommer jättelångt här. Ja. Fick du fylla upp här? Ja, jag ska fylla upp hela vägen. Nils har bara matat på. Matar han på? Ja. Bra jobbat! Ja, nu är det bara lite kvar där. Och nu ska jag bara sopa. Ja, vi sopar rent. Jag måste ha en pinne till den här. Jag gillar dem där. Ja, hjälper ni åt där då? Jag gillar dem där. Ni har varit superduktiga. Är det jättebrant här? Jasså. Jag vill ha. Jag ska väl äta fler grejer. Jag vill inte ha mer. Så, nu är sandlådan klar med sand i. Ja, jag hittade den! Är det kul, Ture? Ja. Oj! Aj, min fot! Aj! Vill du hjälp? Får vi kasta i? Jaha, ska du inte leka med det? Jo, vi ska. Nu är den invigd, sandlådan. Är den det? Vadå? Sandlådan invigd med leksaker. Tack så mycket att ni har tittat på den här nya vloggen. Och jag hoppas att ni gillar innehållet. Och jag hoppas vi ses fler tillfällen. Och glöm inte att prenumerera och gilla. Och så kommer vi när vi kommer en ny vlogg. Så stanna kvar och se när vi kommer nästa gång.